För nu är vi så färn i demos och nu ska vi finna en fina skräckvar eller stövlar till detta sättet som du står i. Och kvar för skön play att du går i vanligt. Fuha, det vet jag inte. Och helst också slett, så inte för högt och utrottarskakvar och tofflor och jag vet inte vad det kanske är yttervandlåt alltså, ja. När jag inte har att han troblagarna att röja allt och neckpör och skön. Är det också så där? Nej, inte jammer, gentarna jammer, ja. Så du känner till att det är lugga väl? Ja. Jo, nej. Jag köper skakvar bruk det och så färdigt till att bruka. Nu tar vi så komma in i demos. Särst du näka in här som där damer väl? Ja, det är alltid det. Jag måste bara pröva det. Du måste bara pröva. Det är inte bara hitcha. Du måste pröva. Så du väntar att det som arbetar för att klara finna en penna ska gå till den? Här råknar vi. Här är så flera tusen per så det skulle inte vara några problem. Elisabeth, nu vi kommer ner i demos vid Arnfrøy och hon ska ha något skräckvar till det fina sättet jag ser. Och hon har väl också stora fötter, brukar 2-4-3-4. Är det nätt att finna skräckvar till stöttene till konfolk? Det är inte nämnt. Det är det inte, men heldigvis är det blivit nekk nemmere enn det hever. Altså, det är nok så fyrt av urvalget. Og vi har forbindelse med leverandører som gjør stamskrekker opp 45. Så at vi kunne skaffa den hvis det er, altså det er et spørning rett og igjen. 42 røyner vi til å teka så godt som alt det som vi kunne få opp 42. Så at, nei, urval er større enn det hever i 42, helt sikkert. Hva for skrekkvar skal Arnfrøy ha i det? Alltså jag har sagt här att hon ska ha en, alltså nu är hon faktiskt ordentligt fint och illa den och är pen, men allikevel ska det inte vara för fint. Det ska också kunna brukas till Anna, hvis man kan säga det så. Alltså också att inte ska vara så rävlande fint. En klassisk skegg vill det sagt. Som inte var för nek det där. Inte för nek eka vi. Och du har också funnit till Anna som hon prövar? Jag har funnit några modeller här igen. Som tar på att hon är nog så glad för det. Så det hoppas vi. Att hon finner också på sjur. Elisabeth, nu har jag funnit en skräckvar till Arnfrøy som Rika väl lätta sättet som hon är i. Kan så grös inte fråga att det är för skräckvar? De skräckvarna som hon har valt är önar från Caprice. Det är önar rosenskräckvar. Och det att det är rosen ger som alltså det skräckvarna får ett annat look. Tar är enkler men tar virka allikevel eller pener skalt om där är enkler. Och det är märke av ett Caprice och det är ett sånt brött märke som är öjlande gott hvis man häver stora och bröja fötter. Alltså häver en öjla gåan passform där märke. Kan hon bruka skräckvarna till onkel kläder? Det kan hon sagt, så hon kan vara ordentligt få in utan mun och att det kan också brukas till vanliga boxer alltså ja, hon kan bruka det till nekvändamål alltså, helt säkert. Afrika säger du, hur ser du nökt vi skräckvarna vi har funnit till den? Öjla väl tillfreds. Här sitter öjla gott, öjla går gånga ja. Jag håller öjla går den så först kan dansa och jag är ja. Och det är viktigt? Ja, det är viktigt, ja. Så att det var akkurat rött skräckvarna? Ja. Nu manglar så bara makeup och är du spänd till det? Jag är öjla spänd. Ja. Blev vi yngre. Ja. Nu har du nästan rött i malen, nu särst du nästan 20 år yngre. Helt då, ja? Alltså, till lycka vi. Ja. Så kom jag ofta till Launa, så var ju nära ung.